talet bra. Ja, det är så att egentligen så ska vi ju hålla tal med varandra så här på tillfället och barn och allting. Men nej, vi är inte så viktiga på det där med tal. Ja, det blir så känsligt så jag börjar gråta. Ja, så vi har gjort en liten visa som lite grann hur vi träffades och hur det hela utvecklades. Så, det går på en välkänd melodi. Ja. Fast det är bara vi två som sjunger till det. Ja, jag vet inte. Ni har inte fått texten. Jag vet inte riktigt. Du kan börja. Han har väl inte fått texten. Ja, men alla. Värnamo. Aplardalen. Var det Värnamo? Ja, det är Värnamo. Ja, det är Värnamo. Trollatroll är ju ingen lisa, så därför sjunger vi denna visa. Nu vi varandra i handen tar, och hylla dagen vi blev ett par. En vacker yngling du Ole hette, för mig så var du den enda rätte. Jag över sundet fick ta ett hopp och upp på bönpallen sitta upp. Du söta flicka, du hette Metta. Mitt hjärta kände, du var den rätta. Jag fick nu göra rejäla prov, för fördi på knäryt har gett sitt lov. Men det gjorde då. Jag tänkte detta, det går åt skogen, för vida världen var du ju mogen. Med doktors vänner du får och stå, ett år i Bangla du skulle vara. Men du kom tillbaks och det skålar vi för. Så blev jag doktor och du min kvinna. Var ska vi utkomst och hus nu finna? I Smålands skogar, det blev väl bra. På Skaldevägen i Växjö stad. Och där bor vi ännu i skolan. Och sen blev det lite besvärligt. På socialen fick du ju nicka. Jo, jag är fader till denna flicka. Det är nog bättre vi tar en tur och gifter oss in vid Visby mur. Och det gjorde vi. Vid kärleksporten vi drack champagne och gav varandra den stora famnen. Vi tycker nog att det var ett nyss och slutade sången med denna kyss.